Jason säga till mig eller? Om vadå? Vadå? Var min tjej hemma hos dig igår eller? Ja. Jag vet ingenting. Varför det? Jävla fitta! Hey, fan, jag håller med! Har du en kniv på dig? Ja, det har jag. Varför det? Ja, jag ska kötta dig. Vad fan? Ja, fan, jag är knäpp! Oh!